första dagen i Island och vi har precis hämtat ut våran hyrbil. Och nu är vi på väg till Vik, som är södra delen av Island, där vi ska kolla på lite planskrot och andra fina saker. Captain of flight D3. We have potentially hit the ground. Yeah, we have. Skylten indikerar vart den här glaciären i bakgrunden har varit. Och så antagligen har den varit här. Om man kollar här på skylten så börjar den gå bak 43 meter. Den har gått bak totalt 205 meter ungefär.